allihopa och välkomna tillbaka. Idag ska vi göra någonting som är helt nytt för min del i alla fall. Vi ska ta och plocka isär den här Briggs & Stratton-motorn. Det är en 14,5 hästar som sitter i min åkgräsklippare. I det tidigare avsnittet av den här gräsklipparen så gjorde jag ett kompressionsprov på denna och det visade sig ju vara väldigt låg kompression. Sen nu efter lite efterforskningar så har jag fått reda på att den här motorn har en dekompressionsfunktion som gör att när du kör på starten så sänks kompressionen under just startögonblicket för att det ska gå lättare att starta den. Det visste inte jag, så att de här kompressionsvärdena vi fick var ju helt kass egentligen. Det går liksom inte att göra ett kompressionsprov riktigt på de här motorerna. Så jag gjorde lite mer efterforskning om vad det kunde vara och det visade sig att topplockspackningen är väldigt, väldigt vanligt. Den går alltså sönder, kompression läcker ner i oljegalleriet, ner i vevhuset och sen trycksätter kolven från fel sida, vilket gör att olja sprutar från vevhuset upp på sidan av kolven och in i förbränningsutrymmet. Nu har jag ju köpt grejer till att byta kolvringar, så att jag känner ändå att vi plockar isär hela motorn och byter kolvringar också. Det kan ju bli spännande i och med att jag aldrig har gjort det innan. Men huvudorsaken för att den ryker blått är förmodligen topplockspackningen, men det kommer vi märka medan vi plockar isär det. Jag gjorde som så att jag tog ett gammalt nattduksbord, borrade ett 40 mm hål i den, stoppade igenom axeln, bultade fast motorn i bordet. Så att nu kan vi jobba ostört med topplocksdelen här i alla fall. Sen kommer vi få bulta loss motorn igen för att få ut. Den bultas ju från andra hållet så att vi kommer få lossa på den här ändå. Men det är lite lättare att jobba med när jag sitter här i alla fall, just med topplocksdelen. Ja, och det första problemet vi stöter på är ju naturligtvis det med att tömma ut oljan när jag har bultat fast den här i mitt nattduksbord. Och det gör ju att det är ett konstruktionsfel här i min design. Här ska ju oljan rinna ut, men den kommer ju bara rinna ut över hela bordet, så att det blir ju liksom inget bra. Så att vi får ju bara ett hål här först i bordet, så att vi får ut oljan ner i hålet och sen ner i en balja. Oj, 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 vad bra det blev. Och vi tar och börjar med att lossa på ventilkåpan här. Det var ju förresten den här kåpan och de här skruvarna som vi gjorde i ordning i elförsinkningsklippet. De verkar hålla bra. Än så länge. Vi får se efter nästa vinter. Det är ju överliggande ventiler på den här motorn. De flesta Briggs & Stratton är ju sidventilare. Ja, och så här ser det ut när man får loss ventilkåpan. Och om vi snurrar lite här lite lätt på motorn så kan man till och med höra att topplockspackningen läcker. Det kommer liksom inte ur avgåsporten det här ljudet. Och det kommer inte runt ventilerna. Utan det kommer ifrån oljegalleriet. Så där tänker jag att vi tar och ställer motorn i övre dödläge. Och jag börjar med att ta ut tändstiftet så jag kan känna av riktigt exakt var den är någonstans. Om ni någonsin undrat hur ett tändstift ser ut när det förbränner för mycket olja, så är ju det här ett klockrent exempel. Väldigt mycket koks och skit på det här tändstiftet. Usch. Fan, det är så här. Gott att blanda. Kan vi även ta och plocka ut stötstängerna. Vi har en i aluminium och en i stål. Så den som är på avgas är i stål och den som är aluminium är på insug. Fråga mig inte varför. En gjorde en i det materialet och det andra är andra, men klar viktskillnad. Det är gött när man kan plocka loss ventilfjädrarna med fingrarna. Ja du, det är ingen racermaskin det här direkt. Jag tänker att vi går raskt vidare och fortsätter med att få av förgasaren. Se om vi kan låta så mycket av det här vara kvar som möjligt. Jag tror jag släpper den här
Och så plockar jag av hela förgasaren med insug och allting på. Så där. Ska vi se hur vi ska gå vidare här. Så. Så. Och så. Fick vi loss förgasaren. Då går vi vidare och plockar loss stopplocket. Det sitter med 8 stycken bultar och de ska säkert lossas i en viss ordning, men den känner jag inte till. Så att jag kommer bara lossa dem i ett korsliknande mönster så här. Ja, och här har vi ju då felet. Man ser ju klart och tydligt här på toppen av blocket här att det har sipprat förbi kompression här. Så det som har hänt är att det har blivit kompression. Det har inte orkat hålla kvar det. Topplockspackningen har släppt ut det här på sidan. Kompressionen har gått ner här och vidare ner i webbhuset. Trycksatt webbhuset och kompressionen har läckt upp på andra sidan av kolven. Så egentligen hade vi klarat oss alldeles utmärkt med att bara byta topplockspackning. Men jag tycker vi går vidare. Och här är ju själva topplocket. Och här ser man ju ännu mer att topplockspackningen har gått. Det är ju helt kast precis där. Och det här har tydligen att göra med den här bultdelningen som är här. Att här emellan så har du väldigt brett emellan. Medan här har du några i mitten. Och det är inte konstruktionsfel helt enkelt. Att det håller inte. Det skulle varit en bult här också. Men det blev aldrig så. Därför så går de sönder här. Och här har vi den nya packningen. Och den gamla packningen. Och de ser ju ganska lika ut fast de är inte riktigt lika ändå. De här skiljer lite grann. Annars stämmer det bra. Så det ska nog fungera bra tror jag. Så där, då får vi ta topplocket. Då tycker jag att jag vet inte riktigt hur vi ska gå vidare här, men jag tror att vi kan låta detta sitta kvar och ändå få ut vevstake och kolv från andra sidan. Så jag får byta loss. Jag gör så, jag byter loss motorn från bordet och så försöker vi få loss den här, ja, dela motorn helt enkelt. Så man kommer loss vevaxeln. Jag tror inte vi behöver liksom lossa på alltihop här. Jag tror det är rätt onödigt. Det känns ju bra allting här så. Men vi tar och lossar på motorn så tar vi det där. Jag tror vi gör så, vi tar och delar motorn här. Så ser vi lite var vi hamnar någonstans. Jajamän. Ska vi försöka se vad allting är här. Det här är ju oljepumpen vet jag. Det är även hastighetsregleringen. Den ska sitta så. Så när motorn snurrar så slungas ju de här ut. Trycker på den här. Och så sänks gasen då. Och den här ska ju bara vispa runt oljan. Frågar mig inte varför den är formad så här. Den ser ju nästan trasig ut men... Väldigt enkel konstruktion i alla fall. Här har vi något form av... Det måste vara ett kamdrev. Den får vi naturligtvis inte ut. Så där, då kan vi alltså gå vidare med att plocka ut kamdrevet. Så, här har vi då kamaxeln. Det är väldigt grova grejer det här. Det är inte så fint... Det är inte så fin maskinyta på det, precis. Det här är de jag snackar om. Det var de här jag trodde som hade fastnat på kamlobarna om man säger. Så att det inte gick att dra ut dem, men
så var det ju tydligen inte. Fan vad allting är fräscht här. Det är verkligen som nytt alltså. Måste jag säga. Det är riktigt fint här inne. Jag tror definitivt inte att det är kolvringar i alla fall. Det finns ju inte en tillstymmelse till oljeavlagringar eller någonting. Men nu har vi kommit så här långt. Så det enda vi ska göra nu egentligen, det är att plocka ut vevstaken och kolven. Se till att få fram dem så. Ska vi lossa på vevstakens skruvan här. Så där, jag hittade inte det jag skulle ha. Jag får försöka med 8 igen här. Går med 6 kant istället för en 12 kant så kanske det går bättre. Ja, det är faktiskt okej. Men jävla tumverktygen vet du, det är inte alltid man har det hemma. Så. Sådär, då har jag fått loss de här två skruvarna som håller vevstaken här. Nu ska jag försöka pilla loss den här. Det finns ju inga lager eller någonting på gräsklippar utan det är ju bara gjutning mot gjutning så att säga. Så vi kan puffa av den här på ett vettigt sätt. Så. Nu ser vi, ska vi notera den här, det här jacket här i kolven, att den ska vara mot svänghjulet. Så skjuter vi bara ut alltihop så här. Och här har vi då kolven med vevstake. Ser ju jättefint ut faktiskt. Det är helt galet att det ser så här bra ut tycker jag. Det ser ut som nytt. Jag tänkte bara att vi skulle slänga ett litet snabbt öga på själva funktionen i vevhuset här. För den är ju lite unik till just gräsklipparmotorer och så. Det skiljer sig ju lite från en bilmotor om man säger så. Och det som egentligen är speciellt med just gräsklippar är att de har den här motvikten som sitter här i botten. Och den är för att cancellera ut kolvens upp- och nedgång så här, om man nu tar det här väldigt kortfattat liksom. Så den ska försöka jämna ut det här, för annars så skulle ju motorn skaka något fruktansvärt om man inte hade den här motvikten. Så ni ser, den balanserar ju ut vibrationerna som blir när den här vänder. Den sen vänder ju där, då blir det en kraft ditåt. När den vänder här så blir det en kraft ditåt. Så att den här hade ju skakat så här, hoppat upp och ner. Det kan man känna på gamla motorcyklar som är encylindriga, att det skakar väldigt, väldigt mycket. Men det försöker man alltså ta bort med hjälp av den här motvikten. Och det är också den här motvikten som gör att man inte kan varva de här motorerna för mycket. I och med att det här är ju en jädra klump. Och den tål ju inte hur mycket varv som helst. Och det finns ju liksom inga riktiga lager eller någonting här inne. Så här ser det ut inuti. Det är lite unikt på just gräsklippare. Lite fräckt att se. Det är 9 av 10 gånger så är det den här som ja, de brukar gå av i själva den här lilla armen här som håller fast klumpen. Och då börjar den här slänga överallt och så slår det sönder hela blocket. Nu har jag visat det i alla fall. Nu ska vi se om vi kan byta kolvringar och sätta ihop den här igen. Här är den här dekompressionsventilen jag pratar om. Som kanske inte riktigt är en ventil, men dekompressionsfunktionen kan man kanske kalla det. Och den gör ju som så att på låga varv så är den här stängd i detta läget. Och sen på höga varv så är den öppen i detta läget. Och när den är stängd då så kommer kamlyftan kan man säga ta i den här lilla spåret som blir här. Och då lyfter det upp ventilen under kompressionsläget. Så att man släpper ut lite kompression. Sen när motorn får fart så blir den här plan. Och kompressionen bibehålls hela vägen. Lite svårt att förklara men väldigt enkel funktion i alla fall. Tänkte jag bara passa på att visa den. Så där, då ska vi se om vi kan byta kolvringar. Jag har inte ens kollat om jag har rätt kolvringar så att det kan ju bli spännande. Jag går och hämtar paketet. Och här har vi ju paketet. Det är originalgrejer detta. Och det är ju sökt på motornumret så att det ska väl stämma hoppas jag. Och en liten instruktion med också. Ja, ser väl ut att kunna passa det här. Ska ta och sätta dem i loppet ska vi se så att mellanrummet här är korrekt. Så där, jag ska faktiskt börja med att ta bort de här kolvringarna som redan sitter här.
Nu har inte jag ett sånt här fräckt kolvringarborttagningsverktyg. Men det brukar gå bra ändå. Så. Jag tar ut dem här först för att jag kommer behöva kolven nämligen. Ja, det var inte så bra. Där ska vi ta och skicka i kolven här. Så vi trycker ner kolvringen som är här lite grann. Ungefär så pass. Ska vi mäta spelet som blir i kolvringen. Det måttet vi vill ha på själva kolvringsgapet, det är ju gapet här emellan, när den sitter i cylindern. Det är mellan 0,20 och 0,40. Och på den här så har vi exakt 0,20. Så att det är ju en väldigt osliten och fin motor det här. Ska vi testa de andra också, det ska vara samma på allihop, mellan 0,20 och 0,40. 0,30. Ja, bra. Sådär, rent och fint. Börjar jag med den här oljeskrapringen. Sitter som en liten fjäder i den. Skrapringen, det är ju den här. Rent den också, innan som har varit i motlocket. Så ska den ligga ovanpå fjädern. Det är ju starkt rekommenderat att köpa sånt här kolvringstång. Jag var faktiskt och letade efter en kolvringstång, men det fanns ingenting till såna här små. I alla fall inte vad jag kan hitta på Biltema. Det är som ett litet spår i centeringen. Jag vet inte om ni ser det. Jo, där ser ni. Den skiljer sig lite grann från den övre, har inte det spåret i sig. Så den ska på i mitten och den här urgröpningen här ska vara neråt, precis som det står här. Det är den jag snackar om, den här lilla utgröpningen här ska ju vara neråt. Så. Då ska vi ta olja upp ringarna lite här. Motorolja. Inga konstigheter. Sen så vill du offsätta de här ringarna 120 grader ungefär. Så att de inte ligger direkt över varandra. Så. Och en där och en där. Så ligger de lite ifrån varandra. Man vill inte ha dem rakt över varandra så här, för då kan kompressionen läcka igenom det lilla gapet som blir. Nu blir det mycket krångligare för kompressionen att läcka förbi. Så man vill ha dem med en offset på 120 grader ungefär. Eller exakt 120 grader. 120 gånger 3 är ju 360 så. Vill du ha mycket olja på grejerna här? Man kan inte få för mycket olja. Kommer att rika lite när man startar kanske. Men så. Du är på med den här kolvringskompressorn. Så att alla kolvringar kommer med. Så. Kan vi gå och installera den igen. Ta lite olja i lappet här. Jag gick över den med, jag honade ut den lite snabbt bara.
Bara för att få en lite mer bättre slipyta. Det här känns lite kinky. Så. Pilen neråt. Pluppen neråt. Alltså mot svänghjulet. Så. Så bonkar vi den här. Så. Lite olja på vevlagertappen här. Lite olja på vevlagret här. Eller vevstakshalvan. Det finns ju inga lager. Så. Ska vi dit med skruvarna igen. De här ska ju med all säkerhet dras med ett visst moment. Men jag kan säga att det finns inte en chans i helvete att jag får i en, ett momentskaft här i. Jag får bara dra det lite på känn. Nu är det egentligen bara att sätta ihop handlingen. I den här kammaxeln. Den ska ju även sitta efter markeringen här. På vevaxeln. Här har vi alltså en prick. Och där har vi en prick. Så det här är kamdrevet. Det här är vevaxeln. Oljepumpen och hastighetsregleraren. Så där, då har jag skrapat i typ 3 dagar här. För att kunna lägga på packningen här. Jag blev lite konfunderad när det kommer till packningarna till den här kåpan. Det kom ju med 3 packningar. Så jag var tvungen att googla lite och det visade sig att det ska vara ett visst spel här på själva vevaxeln. Och det spelet ska vara mellan 0,05 och 0,7. Så jag var tvungen att mäta detta och jag har ju 0,4 glapp här ungefär. Så det är ju inom godkänt i alla fall. Så det räcker med en packning för oss. Men jag ville bara visa det lite snabbt här. Innan vi bonkar på den här så vill jag bara passa på att byta den här packboxen som ligger här. Och det ska man tydligen göra på detta viset. Såja. Inga skador. Gött. Och nu sitter den helt plant. Bra. Skickar jag skruvar igen. Så. Bra. Det här är verkligen ingen guide till hur du renoverar din åkgräsklippare utan det här är egentligen bara för att jag tyckte det var kul att plocka isär den. Och för att få den att fungera lindrigt i ett par år till. Ska man göra det här riktigt seriöst så ska man ju liksom plana av ytorna här. Och det ska vara sånt jävla hej och hå. Och jag känner bara att nej, jag orkar inte med det. Topplocket då, vad kan vi göra med det? Ja. Det ser inte så trevligt ut här i till exempel. Jag tror vi börjar med att ta ut ventilerna faktiskt och så tvättar vi rent det så gott vi kan. Och för att plocka ut ventilerna så håller du bara på ventilen på insidan här. Jag tror de här ventilfjädrarna är så klena så att ja, man kan liksom ta dem för hand. Så. Och så. Jag gör så att jag tar och tvättar av det här lite grann. Sitter ju ventiltätningen här. Eller en i alla fall. Vi tar och byter den samtidigt.
Men jag tar då i rent i alla fall så kommer jag tillbaka sen. Okej, okay, så jag fick den lite renare i alla fall. Det är nog inte bättre än så. Snyggare till ventilen också. Nu ska vi ta och slipa in dem lite snabbt, tänkte jag. Det är ju lika bra. Medan man ändå är här liksom. Där. Ser ni att ni får en fin inslipad yta här runt hela. Ska vi ta och plocka den här tiltätningen här, tänkte jag. Det var knepigt. Bra. Jävlar, den var lite bångstyrig. Det gick ju bra ändå. Så, tar vi den nya. Så. Duttar vi lite olja här. Så skickar vi den helt enkelt. Så. Avgaset. Så då är avgas och insug. Vänder vi på pannkakan. Och så håller jag fingrarna här då. Så skickar vi tillbaka de här fjädrarna. Hoppas jag. Kunna göra det i alla fall. Så. Så, se till att de ligger rätt. Så var topplocket klart. Ska vi ta och bulta på det här. Så slipper man hålla allting. Så, tar vi topplocket. Så skickar vi en skruv. Skickar vi i stötstängerna och skickar på de här lash capsen, eller vad man ska kalla det. Så hade vi aluminium för insug och stål för avgas. Nu ska vi ta och justera in ventilerna och det första vi ska göra är att sätta motorn i kompressionsläget. Nu har vi insug. Nu är kolven i bort. Så kolven kommer upp här. Så här har vi kompressionsläget. Borde det vara lite spel på de här. Så. Nu är vi alltså i kompressionscykeln kan man säga. Ska vi ta och släppa här. Så ska vi ha 0,25. Har vi där. Ska vi se hur vi ser det hur vi har tänkt här. Hur i helvete ska man. Ja, det var inte lätt att göra det själv kan jag säga. Jag förstår mig inte på den här funktionen riktigt. Jaha. Okej, vi släpper bara den här helt enkelt. Så drar vi åt den här tills det börjar bli tajt. Där någonstans. Så drar vi åt här i mitten. Kalas.
Ja, det där var ju typiskt. Jag har börjat med en ny grej. Och det är att jag bara låter kameran rulla, så flyttar jag bara omkring den. Men när minneskortet tar slut så märker jag ju inte det. Kameran säger inte till. Men skitsamma, jag har i alla fall fått i motorn här nu igen. Det är liksom, det kanske inte är så intressant ändå. Det gick ganska smidigt. Det var bara i stort sett att göra tvärtom det jag gjorde när jag tog isär den. Och jag har släppt på olja. Fortfarande det gamla oljefiltret. Jag tänker jag kör lite grann med det här gamla, så byter jag ut det sen och byter ut oljan en gång till. Det går ju bara i en liter liksom, jag har ju lite olja liggande, så det är det ju inte så mycket. Jag ska fylla på lite soppa. Och sen ska vi se om den går. Det kan bli spännande. Jag ska vänta lite soppa. Sådär. Då ska vi se. Fy fan vad nice. Vilken kraft den har. Det ska bli jävligt kul att prova den här ute på gräsmattan sen. Ska släppa riktigt tungt. Ska vi se hur den går. Det kan inte vara någon läckage eller någonting. Jädra vad fort den starta. Det trodde jag inte. Det sa ju bara pang och så var den igång. Underbart. Hoppas att ni tyckte om det här lilla avsnittet. Jag vet att det blev lite rörigt. Jag har faktiskt spelat in den här över en hel vecka. Ni kanske har sett att jag bytt kläder fram och tillbaka. Så att det har varit lite rörigt. Men ja, bättre lycka nästa gång. Nästa gång så ska vi svetsa lite vattenrör och grejer till T5. Jag har planerat in det under nästa vecka. Så att det blir lite lugnare nästa vecka. Så att jag hoppas att det blir lite mer tid till YouTube. Jag har ju väldigt mycket annat. Ni kan ju följa mig på Instagram. Glöm inte att göra det om ni vill följa det som händer bakom själva inspelningarna här. För att det är väldigt mycket runt omkring just nu. Vi håller ju på att renovera huset. Precis renoverat klart pojkens rum. Nu går vi på gästrummet. Så att det är lite grejer att göra. Men så är det med livet. Det kommer saker emellan ibland. Men tills nästa gång vi ses. Ha det så himla bra. Så får ni ha en trevlig vecka. Ha det gött. Hej.